Och i den här budgeten då så lägger vi redan nästa år 150 miljoner kronor på en utökad lönesatsning. Den måste ju naturligtvis fördelas av polisen själva och alltså parterna, men vi gör en rejäl satsning på det. Vi lägger också in att det nu ska utredas om en betald polisutbildning som också skulle kunna komma på plats 2023. Hur får man fler poliser? Det här är ju en avgörande fråga. Och vi menar ju att regeringen lägger sig har alldeles för låga ambitionsnivåer här. Att få fler poliser i yttre tjänst är väldigt centralt för att kunna lösa liksom de, både skapa trygghet men framförallt för att lösa de brott som sker. Ungefär 7000 poliser arbetar idag i yttre tjänst. Det ska jämföras med då Polisförbundet som nämner då siffran drygt 10 000 bara för 2010. Och i den här budgeten så gör vi tre viktiga delar. För det första så kommer vi att kräva att regleringsbrevet för 2022. Där ska man vara väldigt tydlig med att polisen har ett uppdrag om att ha fler poliser i yttre tjänst. Politiken kan alltså styra detta. Det här är inte en fråga bara för polismyndigheten. För att möjliggöra detta så gör vi också en särskild satsning för att förbättra villkoren. Jag vet inte om ni noterade att det var ju ett tag här var det ju övertidsstopp. Det var under det här året som man gjort besparingar. Att man vissa tider fick man inte gå in och jobba övertid trots att kriminaliteten är som starkast nattetid och kvällstid. Här behövs det mer resurser just för detta. Men dessutom, och det tycker jag är otroligt viktigt, vi lägger 250 miljoner nästa år också på att få tillbaka och återrekrytera pensionerade poliser. Här i Stockholm till exempel har man ett projekt som man kallar Silverräven tror jag man kallar det. Där man också jobbar då med att ta tillbaka poliser som utreder grovt kriminella brott med grova brott. Otroligt centralt och viktigt. Här lägger vi också pengar. Det går alltså, det här är vår poäng, det går att göra saker för att vi ska få fler poliser ute yttre tjänst. Fler poliser som jobbar med de här, utreder de här brotten. Det här gör skillnad. Samtidigt som vi ser att polisen behöver växa så ser vi också ett behov av att det blir fler åklagare i Sverige. Och att vi kopplar ihop det här målet, att vi har ett polismål, med att åklagarna också ska växa i samma utsträckning. Därför så satsar vi på 300 nya åklagare i vår budget. Det tror vi är helt nödvändigt för att man ska kunna liksom också utreda alla de brott som begås och som polisen också nu när de blir fler kan när man helt enkelt kan se till att man utreder fler brott. Det var polis och åklagare. En annan viktig del som Ulf tillsammans med Johan Forssell presenterade bara för några veckor sedan. Det var att vi visar hur vi genom lagstiftning man ganska snabbt kan få på plats lagstiftning som gör skillnad. Det här kommer ju också kräva mer pengar till kriminalvården. Så att vi driver på här i riksdagens justitieutskott för förändrad lagstiftning. Men vi gör också med vår budget ordentliga satsningar på kriminalvården. Och ett sånt exempel som regeringen kom med bara här om veckan var ju slopad ungdomsrabatt. Den är ju inte slopad, den är ju inte avskaffad. Det faktum är att det handlar bara om brott som har ett års straffvärde. Mellan 18-20-åringar. Och då ska ni veta att det är väl ungefär 3/5 tror jag. 3 av 5 av alla de här brotten som begås är ju alltså under ett års straffvärde. Som en ung person kriminell till exempel hotar ett vittne som ska vittna i en rättegång, då får den personen straffrabatt. Och jag hörde Morgan Johansson motivera detta med ekonomi och säga att det skulle ju kosta uppåt 1,1 miljard. Ja, det kostar alltså pengar att ta bort straffrabatten, men vi gör det i vår budget. Därför att vi menar att det här är fortfarande grov kriminell verksamhet. Är man 18 får man också ta straffet, eller 19 eller 20 för det man gör. Man ska inte ha en straffrabatt. Självklart kommer det också krävas fler fängelseplatser när fler sitter längre i fängelse men också fler kommer att sitta i fängelse med våra straffskärpningar. Det tar vi också ansvar för självklart i vår budget som jag sa. Och det gör ju att vi kommer att stärka kriminalvården här åren framöver. Det här tar ju några år innan det här verkligen slår in. Man måste planera och bygga ut men sen har vi också längre fram i banan ordentliga resurser för fler fängelseplatser. Någonting kort också om det är lokalt förebyggande trygghetsarbete, det är ju väldigt viktigt. Här gör regeringen en del vad gäller exitprogram. Vi tror att det behöver förstärkas. Vi förstärker det kraftfullt i budgeten.
Vi säger också till Sveriges kommuner, ni gör ju ett väldigt stort arbete i trygghetsarbete. Vi har tidigare skickat riktade statsbidrag till ordningsvakter. I den här budgeten gör vi det till en generell satsning på 500 miljoner. Det motsvarar ungefär 900 ordningsvakter om det är det man vill använda pengarna till. Men kommuner gör ett stort trygghetsarbete och vi menar att staten måste ta ett större ansvar i detta. Därför så avsätter vi också 500 miljoner för detta.